Jag hade bestämt träff med två vänner. Vi skulle gå på operabaren. Och så plötsligt så kommer kyparna in med brickor. Och på brickorna så står det champagneglas. Alla får ett glas champagne. Ja, okej, lite skumpa är ju alltid gott, va? Det är här där borta i hörnet. Men jag vet inte varför han bjuder. Då tog jag mitt glas och gick jag fram till den här mannen. Och så frågade jag, ursäkta mig, men varför bjuder du hela baren och champagne? Och då sa han, ja men det förstår du väl. Nej, inte riktigt. Ja men det är ju en stor dag idag. Olof Palme har blivit mördad. Jag bara skulle vilja höra med dig hur du privat känner dig när du ser rubriker typ om svek, om att du är arrogant ibland, att du är överlägsen, att du hånler. Rent personligt, hur känns det att få sådana omdömen om sig ibland? Ja, första gången det står, då går man i däck alltså. Det är nu 40 år sedan, så där nästan glömt. Men då går man i däck, då är man förtvivlad. Mm. Sen blir man... Jag är naturligtvis van. Oerhört van och i det meningen hårdhudad. Men den dagen man blir likgiltig, då ska man lägga av. För det är klart man tar det till sig. Olof Palme har varit Sveriges statsminister i 6 år. Kring hans person är det ständig turbulens. Han har blivit en internationell politisk superstjärna. Med sitt agerande skaffar han vänner och fiender världen över. Han träffar dem som andra bojkottar. Palestiniernas Arafat, Nicaraguas sandinistledare Ortega och Kubas ledare Fidel Castro. När den svenska delegationen landar på Havannas flygplats är mottagandet närmast surrealistiskt. Här kommer en socialistisk hjälte. Hundratusentals människor jublar när Kubas regeringschef Fidel Castro hälsar den svenska delegationen välkommen. Det första västerländska regeringsbesök någonsin på Kuba. Vi satt ju i flygplanet på väg från Havana till Santiago de Cuba där han skulle hålla sitt tal. Och vi gick igenom talet på spanska för att han ville hålla det på spanska. Och Castro frågade, vad håller ni på med? Och då sa han, jag ska hålla det talet på spanska. Och han hajade till och får jag höra lite, sa han. Och så läste Palme upp någonting. Okej, sa han. Och de här små barnen tågade med sina små röda halsdukar och det var ju liksom riggat på ett militäriskt vis. Jag kommer ihåg när Fidel Castro vände sig mot oss och sa han plötsligt, har vi inte blivit lite preussiska av oss? Fidel Castro, han frågade hela tiden, ställde han frågor om hur det var i Sverige. Och det var frågor om allt från mellan himmel och jord. Det var hur mycket korna mjölkade och sånt där. Frågor som en annan inte hade en aning om. Arena.
På Kuba så har vi 10-20 tusentals människor i fängelserna därför att de inte tycker om systemet. Man har 500 000 människor som är landsflyktiga från Kuba. Det systemet kan jag inte acceptera. Du beundrar honom? Ja, poesi, jag har ju på många punkter mycket olika uppfattning. Men jag beundrar hans enorma vitalitet och vilja att försöka bygga upp Kuba. Det är högst imponerande. Mm. Hemma i Sverige är miljonprogrammet just färdigbyggt. 1 miljon nya bostäder har byggts i Sverige på bara 10 år. Årets lönerörelse ger den största ökningen någonsin. 30% mer i lön på 2 år. Och Socialdemokraterna föreslår att de som skiljer sig ska ha delad vårdnad om barnen. Hög standard! Hög standard! Vad fan är hög standard? Hög standard! Vad ska du med bil och villa? Bil och villa! När du mår så jävla illa! Jävla illa! Av det du äter och dricker att du helst vill spry. Hög standard! Familjen Palme bor i ett vanligt öppet radhusområde i förorten Vällingby utanför Stockholm. Jag kan säga att jag har kastat ut en och annan ifrån gården så att säga. Och det var inte så väldigt roligt alla gånger. Det var människor med ganska speciella föreställningar. Jag vet att en person ansåg att hon var den rätta tronarvingen. Och ansåg därför att hon skulle ha Olof till prinsgemål. Hon ansåg därmed att mina barn var hennes barn med det här arrangemanget, så det var lite komplicerat kan jag säga. Vissa papper spelade fotboll och sådär, det gjorde han kanske inte så mycket. Och han följde inte med sådär på våra fritidsaktiviteter som att spela fotboll, ishockey och sådär. Nej, han var nog alltså rätt mycket frånvarande, men menar, ibland så var jag hemma på helger och sådär. Och fredagkvällar och sånt där. Så. Då var det ofta så här kokt höna med currysås och ris. Sen så åt mina föräldrar brieost och sån här digestive kex och drack vin lite grann. Det var så här lite helgdagsmiddagar. Om man spelade ishockeyspel till exempel fick man leda med, lät han en gå upp till ledning med 9-0 och sen så kämpade han som, för allt han kunde då och kunna vinna ändå. Min pappa var väldigt förkrossad när han förlorade. Han hade ganska, ofta ganska vinnande men fega strategier för att vinna kortspel och sådär. Men 70-talet är också militärjuntornas tid i Europa. I våra semesterparadis styr fascister. I Portugal, Spanien och Grekland. Grekland irrar som en vålnad i världens städer och bultar på era dörrar. Ska vi öppna våra dörrar och med glädje förklara? Vi hälsar Andreas Papandreou välkommen i vårt land. Greklands socialistiska ledare Andreas Papandreou lever i landsflykt i Sverige sedan flera år. Avrättningar och arresteringar av hundratals motståndare är Franco-regimens svar på en våg av våld som det senaste årets spel. När Spaniens diktator Francisco Franco låter avrätta flera unga oppositionella är Olof Palme brutal i sitt fördömande. Fantastiskt är ju att detta fortsätter. Att dessa satans mördare ska hålla på som det sker. Och de kommer att falla också i den djupaste skam och förnedring. Och historiens dom kommer att bli ohyggligt hård.
Bilden på den svenska statsministern med insamlingsbössan i handen blir känd över hela Europa. Ja, jag var där borta, men jag tyckte jag ville stoppa i din bössa också, Palme. Tack. Det här är ett år då maskineriet börjar kärva. Affärerna avlöser varandra och fäller skuggor över Olof Palme. Det börjar med att transportfackets ordförande tar julsemester i det av facket bojkottade Spanien. Till råga på allt på arbetsgivarföreningens anläggning, Rojas Rojas. Hans Eriksson tvingas avgå ur LOs styrelse. Men skadan är redan skedd. Bilden av fackpampen hade redan etsat sig in på svenskarnas näthinnor. Men du tog Hans Eriksson i försvar. Varför? När ropet korsfäst går genom pressen, då ställer jag upp ibland och säger att ta lite mänskliga hänsyn. Ställer du fortfarande upp och försvarar Hans Erikssons resa? Jag har inte försvarat hans resa, jag har bara försvarat att han kan vara en vanlig... Han kanske hade sina motiv, jag vet inte. Men han är en vanlig skröplig människa som vi andra. Den 30 januari 1976 kör en blå Volvo upp framför Kungliga Dramatiska Teatern i Stockholm. En skatteinspektör och två civilklädda poliser kliver ur. Mitt under repetitionerna av August Strindbergs Dödsdansen grips den världsberömde regissören Ingmar Bergman, misstänkt för skattebedrägeri. Olof Palme känner Bergman privat. Han förstår genast att det här kommer att bli en besvärande affär. We were in the big rehearsing room and then suddenly somebody came to me and said the police is downstairs and want to talk to you, and I said I couldn't imagine. Avsikten var ju att han inte skulle sticka, för att hade han hållit sig borta i 14 dagar till hade han gått grön på alltihop det här. Och det var en dryg halv miljon vi skulle bära hem till Statsverket. I was deeply shocked. 2 days after I had the depression was a fact. Sveriges Radio, program 1, klockan är 7:30 och här är Ekoredaktionen. Ingmar Bergman har lämnat Sverige för gott. Ingmar Bergman själv som ger beskedet idag i ett öppet brev på Expressens kultursida. Efter sitt dramatiska avsked till Sverige är Ingmar Bergman första sidesnyhet i USA. Här tillsammans med sin fru på väg till en speciell presskonferens i Los Angeles för de stora amerikanska tv-bolagen. Can I talk about the day that you were taken in to be questioned? Of course, yes. For about 2 hours? Yes. They insulted you. They treated you like a criminal. Yes, yes, exactly. That was exactly the situation, you know, and I was completely confused. Let me ask you one hard question, though, that disturbed quite a few of us last year. And that was the treatment of Ingmar Bergman. It was a harsh moment and very difficult for many of us to defend. I understand his knowing him. I understand how he reacted emotionally. He probably didn't know anything about his financial affairs or how much money he had in that bank in Switzerland or who was handling it any more than any of us do. We are basically there to be loved and to be admired and to make people react emotionally, don't you think? Yes. And this was, I mean, but what was wrong was it was used to try to depict the system, which it was not. It was a case of a bad handling. Mm. Men det kommer fler affärer. Svåra, nästan omöjliga att reda ut. Som den när Pippi Långstrumps författare Astrid Lindgren skriver en debattartikel i form av en saga om hur mycket hon måste betala i marginalskatt. Över 100%. Vet du om att i år är din marginalskatt 102%? Du pratar så pomprimposa, så många procent finns ju inte. Jo, då fick hon höra. I Monismanien fanns det hur många procent som helst. Om man la ihop inkomstskatten och de sociala avgifter som Pomprimposa skulle betala eftersom hon var egen företagare, så blev det 102%. Sen fick Pomprimposa säga vad hon ville. 54, 54.
Bilden av föregångslandet börjar krackelera. Sverige framstår allt mer som en skattemardröm. Astrid Lindgrens engagemang här, har det gjort att ni skyndar på det här jobbet? Nej, det var på gång. Men hon har ju på ett charmfullt sätt, får jag säga, visat på det. Och vi är inte sämre än vi säger att då rättar vi till det. Det hade vi ju tänkt göra i alla fall, men det är extra tyngd åt det. Den här inrikespolitiska, det känns som att det slet väldigt mycket på den här käbblandet och alla de här som hade ett horn i sidan till honom som, och det där, han borde ha kunnat bortse från det där, men han hade väl inte ork att bortse från det. Det tror jag slet ganska mycket på honom. Olof Palme är annorlunda. Han är något mer än politiker. Han är Palme. En person som varenda människa i Sverige har åsikter om. Han sticker ut, kanske för mycket. Det var ju många gånger när man kom i nya sammanhang där man var okänd. Då hade det varit enklare att istället för Palme säga något mer alldagligt eller vardagligt namn då, som Andersson. Och då slippa en del av den uppmärksamhet som följde med namnet. På högstadiet så tyckte jag nog att det var mest besvärande med en papper i offentligheten och så här. Och... Lägg ut det där. Mixa till kamera 3. Jag försökte liksom hemlighålla det så långt möjligt. Tycker det var för mycket kärnkraft i utfrågningen? Nej, det var inte alls. Men det var för mycket siffror sådana. Jag tror... Man visste ju att det fanns något hotfullt i den här uppmärksamheten också. Jag önskade att min pappa skulle ha ett vanligt jobb. Det var ju liksom vad jag tyckte att det var jobbigt med att man inte... Så fort vi rörde oss på stan så kom folk från alla håll. Bland de första som kom till Liseberg i morse var statsminister Olof Palme. Men han kom inte för att åka karusell utan för att föreviga sina händer. Definitivt igång 1976 års stora valdans. Någon tidning kallar dig Palmes hemliga vapen. Stämmer det? Ja, jag vet inte. Jag har inte sett det så. Jag åker med Olof nu för att det är nästan första gången som jag har möjlighet att åka tillsammans därför barnen är så pass stora. Inför valet 1976 står allting och väger. Ska Palme sitta kvar? Mitt i valrörelsen skriver rikspolischefen Carl Persson till Olof Palme. I promemorian står det att högt uppsatta politiker finns nämnda i en polisutredning om prostitution. En av dem, justitieministern Lennart Geijer, misstänks utgöra en säkerhetsrisk. Borde en internutredning startas? Men promemorian stoppas undan. Pappret är ett hett dokument som läggs i ett kassaskåp utan att diarieföras. Och valrörelsen fortsätter. Den finns ännu. Därför säger vi att kärnkraftsutbyggnaden ska avbrytas. De aggregat som ännu inte har påbörjats ska inte sättas igång. Kritiken mot socialdemokratin handlar inte bara om höga skatter och pampvälde. Den allra svåraste frågan är kärnkraften. Palme tillhörde ju de som trodde på teknik och utveckling. Och därför var det en väldigt plågsam fråga för honom och för mig och för många andra socialdemokrater att där fastnade vi ett djupt folkligt missnöje eller rädsla till och med.
för en teknik som vi tyckte var alldeles underbar. Ända tills vi började inse att den hade vissa problem. Med kärnkraftsfrågan förlorar Palme förtroendet hos dem han identifierar sig med mest. De intellektuella. Jag tror naturligtvis på ett gott socialdemokratiskt samhälle utan kärnkraft. Men det gör tydligen inte du. Ja, vem har sagt det? Det är ju närmast fråga om... Du har själv sagt det under flera år. Jo, men man kan också ställa frågan på ett annat sätt. Kulturen vänder honom ryggen. Författarna, filmarna, konstnärerna. Vi kom lite bekant med stora delar av kultureliten. Det var jobbigt. Det tror jag tillhörde det som tryckte Olof Palme verkligen. Att vi, han ville så gärna att vi skulle vara nära de här grupperna. Och det gick bra länge och han var ju populär bland många av dem. Men jag tror att kärnkraftsfrågan betyder väldigt mycket negativt på det sättet. Får jag något kallt som inte är kolsyra i? Oppositionen vädrar morgonluft. Det har kommit en ny motståndare som har skit under naglarna och pratar mer som vanligt folk. Han säger att han ska börja avveckla kärnkraften genast. Torbjörn Fälldin är en mycket farligare utmanare än någon tidigare. Och Palmes konfrontatoriska retorik blir ett problem. Ja, jag sa till honom någon gång när han hade använt några hårda ord att det, var det inte lite onödigt? Du får ju människor emot dig. Jag har nu så oändligt med material för en debatt med en person som jag dessutom nu inte får angripa för att folk kan tycka synd om mig. Om det är alltså en fruktansvärd belastning. Jag ska gå upp i 3 minuters replik och tänka. Att säg nu inte precis det som är riktigt och det du tycker. För då kan folk tycka synd om din motståndare. Den stora valdebatten i Skandinavium i Göteborg kommer att bli historisk. Det var intressant att lyssna till Fälldin ur den synpunkten. Att han lyckades tala sina 15 minuter och åtskilliga minuter till. Utan att med ett enda ord beröra ämnet för kvällens debatt. Han var ju reptilsnabb i replikerna och så vidare. Och var en väldigt svår debattmotståndare. Men jag valde då, eftersom jag visste att det var så, att medvetet hålla ett lägre tempo än jag normalt brukade göra. Och på det viset försökte jag få fram en kontrastverkan. Du ska ha behov av ett enda aggregat kärnkraft. Ni har bara er eländiga splittring, era motstridande krav, era ultimata mot varandra och era erbarmliga överbud att peka på. Nej, men alltså, det var ju, han, jag tror inte han riktigt fattade det där själv på något sätt. Utan, jag brottats själv. Nej, jag tror att han tyckte att han vann liksom. Men det tyckte inte alla andra, utan då tyckte ju Fälldin vann och det var otroligt frustrerande för honom, tror jag. Klockan är 9. Ute i landet har vallokalerna just stängt. Moderaterna har 15,4%, en ökning med 1,1 procentenheter. VPK 4,5 minus 0,7. Centern 24,5 plus 1,1. Socialdemokraterna 42,9 minus 0,8. För första gången på 44 år förlorar Socialdemokraterna regeringsställningen i Sverige. Ett oerhört nederlag för Olof Palme. Det var ju en fruktansvärd chock när socialdemokratin förlorade valet 1976. Det är klart det var en djup besvikelse. Han tyckte detta var orättfärdigt och orättvist i grunden. Han var moralist i en viss mening när det gäller politik.
Han ansåg att Fälldin hade lurat till sig det valet med löften om att aldrig starta en kärnkraftsreaktor. Och sen var det första han gjorde. Jag brukade säga så här också till Palme att med tanke på så mycket gott som gjordes i det som kallades folkhemmet, alltså för människorna, så kunde man ju säga att jaha, ni har 45% av rösterna, kanske ni borde ha 70% av rösterna. Och det betyder att folket har inte tackat socialdemokratin för vad den har gjort, utan tvärtom har övergett den delvis, därför att folkhemmet har blivit allmän egen. Det blev ju också ett regeringsskifte präglat av bitterhet. Jag kommer ihåg när vi kom in på statsrådsberedningen hur det var till och med tomt hela biblioteket. Inte en bok, inte ett papper, allt var borttaget. Och i statsministerns kassaskåp fanns bara en enda handling. Och det var den berömda promemorian från polisen om det här bordellmamma-historien och alla de där konstigheterna. Det var det enda papper som var kvar. Ett år efter valförlusten publicerar Dagens Nyheter en artikel om att en av Palmes närmaste medarbetare, förre justitieministern Lennart Geijer, förekommit till en brottsutredning om prostitution och ansetts vara en säkerhetsrisk. De hemliga uppgifterna har alltså läckt till pressen. Men både Palme och Geijer förnekar uppgifterna. När Geijer-affären senare debatteras i riksdagen är åskådarläktarna överfulla. Det finns alltid de som är villiga att springa med sladdret i sin mun. Och så sprids stanken av dumhet och illvilja. Det är ofta vid de flottaste middagsborden, vid de dyrbaraste whisky-sorterna och de mest pyntade kaffeborden som skvallret finner sin mest otäcka form. Men vad som hänt blir aldrig riktigt utrett. Historien kommer att leva vidare och bli till en visklek. Berättelsen om män med makt som skyddar varandra. Källan som läckte till Dagens Nyheter heter Leif G.V. Persson. Han förlorar sitt jobb på Rikspolisstyrelsen. Och Palmes hårda förnekande gör att hela media sätter munkavle på sig själv. I den här tv-intervjun kallas prostitution därför handel med ost. Det är omoraliskt att äta ost, vi antar det, va? Så antar vi nu att ett statsråd går in i en ostaffär. Vad händer då? Ja, problemet här är att ost, det är inte kriminaliserat att köpa ost. Nej, men det är lite olämpligt. Just det, och lite. Speciellt, det är inte bra för osten. Nej. Och det är inte bra för han som äter ost. Va? Nej. Det är liksom utgångsläget. Och statsrådet har i andra sammanhang tagit starkt avstånd från folk som har stått och klämt på en Västerbotten. Och ja, just det. Smusslat med osthyven och sådär i skumma lokaler. Va? Ja. Men problemet är den här personen då, som han ska lagstifta bort osten, säger vi, va. Men samtidigt så drar han ut på detta av olika skäl, för att han kan själv inte tänka sig ett liv utan ost, va. Men samtidigt kan han då inte säga det, va, för då verkar det hela lite underligt, va. Det är den här dubbla rollen mer än själva ostätandet som är intressant. Jag tror alltså större delen av livet, hans liv, uppfattade han som en helvetes svår tennismatch, om du så vill. I princip är ju ett sånt liv fyllt med det ena jävla nederlaget efter det andra. Men han är tvungen att spela den roll. Han har man gett sig in i leken, så får man leken på den. Karikatyrer och ryktespridning är sedan länge Olof Palmes vardag.
Han har kallats knarkare och sinnessjuk. Du har varit utsatt för en ful förtalskampanj under några år. Hur tar sånt? Jag struntar i det. Man måste hela tiden gå vidare framåt. Och då kan man inte ödsla tid på att gräva sig ner i sånt. För då... Men hur tar det på dig? Tar det inte? Känns inte sånt ändå? Jo, kanske, men man kommer över det väldigt snabbt. Det var ju ett sånt man inte riktigt förstod, men efter valförlusten 76 då kunde man få glirier som man inte förstod och det var de lite äldre i skolan. De var hotfulla och sådär. De pratade att jag skulle gå i svarta kläder och de fick som de ville. Sorgkläder då, så att säga. Ja, de menade att då skulle min pappa dödas och såna saker. Det var väldigt otäckt faktiskt. Man utvecklade någon sorts hyperkänslighet över det där, liksom om folk var för eller emot. Det tog några sekunder så visste man på något sätt. Jag tror att vi hade ganska olika förhållningssätt i det där. Och mitt förhållningssätt var, om det var någon som sa något negativt så blev det slagsmål. Det behövde inte vara så många stickord för att det skulle heta till, kan man säga. Så tillbringade jag min skoltid. –70-talet går över i 80-tal. Tidens puls förändras. Politiken tar sig nya uttryck. Olof Palme är i opposition och har flera internationella uppdrag. Bland annat som medlare i kriget mellan Iran och Irak. I think he felt personally very depressed about the conditions that he found. He always talked about the school books that he found on the ground and children's things and how children were the victims of that war. And it upset him personally, very deeply. And he wanted very, very much to try to end it. And he knew how difficult that would be. Du som bestämmer så mycket i Sverige och världen, kan inte du göra så att det inte blir krig? Dels så bestämmer jag inte särskilt mycket, men jag ägnar väldigt stor del av mitt tid och kraft att försöka vara med alla de andra människor i världen som arbetar mot kriget. Security must be sought together with others. En ännu svårare uppgift är den i Palmekommissionen. Arbetet för nedrustning mellan öst och väst. Jag tror för det första att om den nuvarande kärnvapenupprustningen får fortsätta så kan vi knappast undvika ett storkrig. Det går inte att bygga upp sådana fullkomligt otroliga vapenarsenaler utan att de så småningom kommer till användning. Är du rädd? Jag är mera förtvivlad och ursinnig över dårskapen i detta. Mr. Palme
has not maintained a reputation for impartiality. He's thought of as the Jane Fonda of international politics, that is a controversialist and an anti-American controversialist. Man kallar dig för den internationella politikens Jane Fonda. Kommentar. Ja, Jane Fonda jag känner ju och det är en utmärkt person. Inte minst när det gäller att hålla sig i fysiskt trim. Palme var ju fantastisk på att komma ihåg resultat. Från internationella tävlingar, olympiska spel och siffror på ett sätt som jag inte gjorde. Men vi var båda, jag menar Stenmark åkte och så, då stannade regeringssammanträdena under riktigt stora evenemang. Vi brukade tävla, för jag tyckte att jag kunde alla resultat från Londonolympiaden 1948 och han kunde alla ifrån Berlinolympiaden 36. Men han vann, alltså han kunde bronsmedaljörer och sånt där och tyngdlyftning och sånt. Det klarade inte jag. Han var nog ganska angelägen om traditioner och sånt där, och upprepningar, vet jag. Sen förde han ju statistik, där kan man bokföra allting. Och när julafton var slut, då tog han fram sitt anteckningsblock och skulle han anteckna vad alla hade gett till varandra. Så skulle protokollföras och sådär. Och sen sparade han det, en liten mapp där som han plockade fram till nästa julafton. Across the world, from Australia to Sweden, from New Zealand to West Germany, socialism is on the way out. Den brittiska premiärministern började sälja ut statliga brittiska företag. Det ska finnas flera privata aktieägare i England än LO-medlemmar. Arbetslösheten i Europa stiger och klyftorna ökar. Inte sedan 30-talet har så många gått arbetslösa. Medicinen heter nyliberalism. De fria marknadskrafterna ska få styra och rädda ekonomin. Kamp mot kapitalismen för en demokratisk socialism. Ja, den är riktig. 1-2, 1-2. Socialdemokraterna är inte längre i takt med tiden. Olof Palme är i opposition och han är pressad också från de egna leden. Facket kräver socialiseringar. Företagens vinster ska investeras i löntagarstyrda fonder. Arbetarna ska få del av ägandet i företagen. Här driver Olof Palme en fråga han inte tror på. Socialdemokratin nu ska göra det att utforma arbetarrörelsens modell för löntagarfonder. Är det alltså att avskaffa kapitalism? Frågan är alltså förstås, kommer det att finnas privata företag kvar i Sverige i framtiden? Alltså egentligen ville han ha bort frågan. Han insåg att den i sin tekniska form som från början var upplagd var den omöjlig. Och skulle skapa enorm skada både för Sveriges ekonomi och för medborgarna. Vad vi gjorde var att vi vattnade ur det ursprungliga LO-förslaget mer och mer tills vi ansåg att det här kunde fungera i en öppen marknadsekonomi. Jag gav honom rådet att ställ dig upp inför LO och alltså internt och säga att vill ni ha löntagarfonderna, då får ni driva den frågan utan mig för jag avgår.
Och då sa han, om jag gör som du säger, då spräcker jag arbetarrörelsen. Hjalmar Branting enade arbetarrörelsen. Olof Palme spräckte arbetarrörelsen. Han var romantiker i ett avseende vad det gäller arbetare. Kroppsarbetare framförallt. De hade han en väldigt romantisk syn på. De var goda, de var ädla. De representerade någonting väldigt fint i vårt samhälle. Och då måste man lyssna till extra noggrant. Vi står fast vid kravet på löntagarfonder som ett nödvändigt led i arbetet på att föra Sverige ur krisen. Så småningom så gick det dit hen att näringslivet och borgerligheten förstod att det här var en jättebra fråga att mobilisera de egna väljarna på. Näringslivet kidnappar arbetarrörelsens främsta manifestation, demonstrationen. Och det blir demonstrationsrekord i Stockholm. Närmare 75 000 människor sluter upp, företagare från hela Sverige. De samlas i Humlegården på Östermalm för att tåga till riksdagshuset. Känns det ovant att demonstrera? Ja, väldigt ovant. Jag har aldrig demonstrerat tidigare. Man skulle införa löntagarfonder, man skulle socialisera industrin, man skulle socialisera bankerna pratades det om. Och det här var ju inte riktigt vad en företagare ville höra. Störde oss allihopa. Man kände sig otrygg i sin roll som företagare i det här landet. Palme, han var ju älskad av många. Men för min del och mina jämlikar eller kamraters del så tyckte vi att han var hemsk. Och när han en dag gick bort så tyckte jag att det var ju skönt att han försvann. Jag tyckte det var bra. Jag tyckte inte det var bra att de sköt honom, men jag tyckte det var bra att vi slapp honom. För han hade inte gett mycket bra för framtiden. God kväll och välkomna till den sista stora sammandrabbningen mellan de fem riksdagspartierna före valet på söndag. Men låt mig få göra lite principiellt till dig här. Fälldin har du tjatat på mig, jag ska tala om varför jag är socialist. Och jag är demokratisk socialist. Med stolthet och med glädje. Jag blev det när jag for omkring i Förenta staterna och såg den fruktansvärda fattigdomen. När jag som mycket ung kom öga mot öga med ofrihet och förtryck i kommuniststaterna. Jag bestyrks i min övertygelse när jag ser ut över världen. När jag ser krigen och kapprustningen och massarbetslösheten och klyftorna mellan människor. Jag bestyrks i min övertygelse när jag i vårt eget land ser orättvisorna öka, arbetslösheten tillta, spekulation och fiffel gripa kring sig. När jag ser hur högerpolitiken i land efter land driver ut människor i arbetslöshet. Visst är jag demokratisk socialist. Jag är det med stolthet. De borgerliga har regerat i ekonomisk motvind och turbulens. Arbetslösheten och orostiderna får väljarna att söka sig till det gamla. Det blir hans största seger. Att ha återfört socialdemokratin till regeringsmakten efter 6 år i opposition. Lättnaden är enorm. Kamrater, det här har vi väntat på länge. Ja!
Men om man trycker som fan på knappar, då blir det som det får man in i riksdagsdebatt. Jaha. Ja? Hej. Hallå, var är jag? Du är Inga-Lena. Ja, hej. Jag trodde den här fungerade. Det hade hänt förut. Med den ekonomiska krisen och den växande arbetslösheten skärps motsättningarna mellan vi och dem. Redan samma natt fick polisen i Huddinge larm om ännu en korsbränning, nu i ett bostadsområde i Tumba utanför Stockholm. När polisen kom på plats hade elden slocknat och man fann ingen människa i närheten. Bara ett meddelande i hotfulla ordalag. Din mor, hon kom från Estland, va? Nej, Lettland. Lettland. Hon kom hit som flykting alltså under första världskriget. Ja. Och vi har ju fått, det har blivit ett invandrarland och vi har ju så lätt att tycka att svenska krusbär är bäst och att det är en förmån att få komma till Sverige. Mm. Att man ska anpassa sig om man är utlänning och kommer till Sverige. Men eftersom jag växt upp med det så ser jag vilka oerhörda svårigheter. Vi svenskar är ju inte alls lätta att leva samman med. Och det har lärt mig mycket som jag haft glädje av om flyktingars villkor, om invandrares villkor i Sverige. Mm. He was genuinely colorblind. A human being was a human being, was a human being, you know. Olof Palme var bara 20 år när apartheid infördes i Sydafrika. Protesten mot apartheidlagarna blev hans första politiska handling. Kampen mot rasism och apartheid kom att genomsyra hela hans politiska liv. Det är en krass och förnedrande ideologi. Måtte det inte dröja länge innan denna ideologi har förvisats till historiens skräpkammare. For a very long time the leader of the western nations was very supportive of apartheid. Mrs. Thatcher, she did regard Nelson Mandela as a terrorist. I grunden är detta en djupt emotionell fråga som djupt berör våra känslor. Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. I sitt sista tal, en vecka före sin död, så konstaterar han detta. Apartheid, man kan inte reformera apartheid, man kan inte förbättra apartheid. Det kan bara avskaffas, det kan bara försvinna. When you meet someone like Mr. Palme, who was so passionate in his opposition of racism, it was very, very important for us. It could be one of the contributions that made us to be not anti-white. Sommaren 1985 anklagas Palme för skattefiffel. För att ha låtit bli att ta ett föreläsningsarvode i utbyte mot att sonen Joakim fick gå en termin på Harvard-universitetet i USA. Vi har världens mest komplicerade skattelagstiftning. Vi har världens mest skattemoraliska regim. Och då är den giftiga frågan, Olof Palme, tog du upp den där förmånen i din deklaration? Och han måste svara ja eller nej på den enkla frågan. På Harvard så fick jag ett erbjudande om ett arvode, men det avvisade jag. Ja, så fick din son gå där en termin istället. Har du tagit upp den förmånen i din deklaration? Och dessutom så... Tog du upp det i din deklaration? Nej, självfallet inte, därför att jag har inte fått någon som helst ersättning. Men vet du vilka regler som gäller? Jag har noga prövat detta med... tillgänglig. Och ändå inte tagit upp din deklaration? Jo, det är omnämnt i min deklaration. Men du sa ju förut nu att du inte tog upp det.
jag förstår inte varför vi sitter i radio och diskuterar mina privata... Han var oförberedd och han trasslade in sig. Han gav motstridiga besked. Först jag, sen nej, sen mitt emellan. Men att trassla in sig så till den grad som han gjorde där, det hade jag inte kunnat hoppas på. Och så blir det en affär av något som inte behövde bli en affär. Av alla strider och affärer tycks Harvard drabba honom hårdast. Det kommer åt hans innersta, det han alltid försökt skydda. Den privata sfären, familjen. Men är du moraliskt riktigt? Har du agerat moraliskt riktigt? Ja, självfallet. Tack så mycket. Men det här sista var ju oerhört förvirrat. Det sista du frågade var ju väldigt förvirrat. Var förvirrat tycker du? Ja, vad kunde ha med moral att göra? Du vill inte ge någon fler kommentarer? Nej, för dagen inte. Förnekar du att det finns ett samband mellan... Det var ju märkvärdigt att nyss så sa jag att igår så lämnade jag en utförlig kommentar till det här, till er. Och så säger jag att dagen har inte mer att säga. Och det har du sagt 3 gånger. Och varje gång så fortsätter du med olika frågor. Och vi är vana att ha ganska bra förhållande med journalister och respektera sådana här ting. Det hoppas jag att du gör också. Under 80-talet har kampanjerna mot Olof Palme som politiker och som person intensifierats och blivit allt grövre. På något sätt blev det opportunt att ha en öppen, ganska frän eller hatisk attityd mot honom. Det skapar ju också en aggressivitet mot hans person som jag också varnade för en tid för hans död. För då hade man skaffat piltavlor med hans ansikte, så skulle man kasta pil mot Olof Palme. Om man inte sätter stopp för sådana saker så kan ju det urarta verkligen, och det gjorde det ju. Valvakan när det kastades runt en docka av min pappa och sådär, som kastades ner på marken och stampades på och sånt där. Jag kan säga att jag inte ville prata om det, så att säga. Jag tyckte att det var... Jag ville skydda min pappa lite från det där. Han förstod det inte själv så mycket, tror jag. Det där bland vardagliga, så att säga, som man kunde... Det höll jag för mig själv faktiskt. Och att han inte själv var någonsin rädd, och för det var han ju inte, det var märkligt. Men jag var faktiskt rädd. Även om man är orädd, så har kampanjerna, hatet, slitit på honom. Politiken är inte heller som förut, en hisnande framåtrörelse. Det handlar om att förvalta, att hålla ställningarna. Saker upprepar sig. De fick tag på biljetter i sista stund. Efter filmen så kom jag ihåg att vi stod där utanför och diskuterade. Och jag föreslog att de skulle ta taxi hem. Men då sa han att han var stel i benen. Han ville röra på sig. Han hade suttit hela dagen, sa han. Och han ville gå hem. Och ja, de skyllde sig. Jo, det var en bil som var före oss på plats.
Killen som blev skjuten, Tunnelgatan Sveavägen. Ja. Han är på väg in till SAB just nu. Polisen. 23. Olof Palme. 22. Det är samma. Hallå? Med vår sjukvagn säger det här. Sjukvagn här säger att det är Palme. Ja. Det blir en total förvirring här. Är det verkligen Olof Palme som är skjuten? Ja. Och det är... Han sitter där inne i rummet med en sköterska. Det är, och det är inget tvivel om att det är han. Alltså. Nej. Han är identifierad. Jag hade just gått och lagt mig där fredagskvällen och blev uppringd av min mor och hade precis somnat. Och vi begav oss till Sabbatsbergs sjukhus direkt då med taxi. Men det sätt som hon hade berättat om vad som hade hänt, hon gav ju inte något hopp om att han skulle överleva. Och direkt när vi kom dit så var det klart att det var, inte fanns något hopp kvar. Stanna vid det förflutna utan riktas mot framtiden. För en människa kan mördas, men inte idéer. Dina idéer lever vidare genom oss. Efter vår förmåga ska vi föra din kamp vidare. Kampen för freden och den internationella solidariteten. Kampen för ett öppet och fritt Sverige utan rasism och främlingsfientlighet. Det är vår skyldighet. Vintern 1986 lämnade Sverige med en självbild som raserats och en insikt om att det fanns en tid som ligger bakom oss. Demokratin är fast förankrad här i landet. Vi respekterar de grundläggande fri- och rättigheterna. Vi betraktar oss gärna som fördomsfria och toleranta. Men så enkelt är det ändå inte. Fördomen behöver inte förankras i någon vederstygglig teori. Den har ett mycket enklare ursprung. Fördomen har alltid sin rot i vardagslivet.